Hej, det här är Vedagård i Odensala. Och du kommer tyvärr inte ihåg den här bilden, kartan är från, min kompis Lars Andersson, han skickade för några år sedan den här och kartan på, inte vid samma tillfälle, utan, men det är flera år sedan han skickade den här kartan och kartan på Vidbo och bilden med Åsby gård, flygfoto. Och så har jag sett kartan några gånger. Nu kommer jag tyvärr inte ihåg vilket år den här är ifrån, men jag har för mig att 1873 eller något sånt där. Och jag vill inte gå ut härifrån nu för att se det, men jag för mig att det är det. Och mina föräldrar, de sa att huset de bodde, det ska vara från 1650-talet. Men nu ser man, det är svårt att se här, men jag tittar förut med den här kartan och det finns bara en byggnad på den här kartan. Det här är Veda då. Hela bilden är större, man ser inte hela. Och det finns bara en byggnad. Och det ska vara den första byggnaden som fanns där. Och det är inte bostadshuset. Och det här låg ju, hörde till Norrby sen gammalt, Veda, Norrby Vidbo. Och sen drev de det i 10 år till Norrby och efter det fick de gården. Och då, exakt när det var, när det hände vet jag inte. Men med det här huset som mina föräldrars hus då, som ska för 1650-talet, det kan det ju vara för det. Det kan ju vara ditflyttat. Det är ju 5 meter brett och 18 meter långt. Så det är byggt på gammal stil med liggande timmer. Och sen en veranda isolerad som är byggt på senare tiden. Och jag tror ju att från början, och det trodde mina föräldrar också, att hela huset har inte varit så här stort från början. Utan de har tagit, det var en bit som är så gammalt från 1600-talet. Men här på 1800-talet finns inte det huset. Nu kan jag inte orientera mig lite, så litet här. Jag tittar förut på bilden på mobilen och zoomar in och grejer. Och då ser man bättre. Och nu när man ser på mobilen igen kommer man se lite bättre igen. Men bostadshuset ligger här någonstans, så det finns inte med här i alla fall. Och det innebär ju att antingen är det nyare då, än 1600-talet, eller också är det ditflyttat. Den här vägen jag berättade om vid Åsby som går, den går ju även här nu för tiden, förbi Veda. Och då går, nu kan jag inte se riktigt vad jag är någonstans på kartan. Om man tittar mer så ser jag, men här någonstans går vägen nu. Och så svänger man in till själva gårdsplan. Om man kommer från Åsby svänger man höger. Och så är det 150 meter bara, för vägen in till gårdsplan. Och lite längre till huset.